Hejsan, hejsan allesammans och varmt välkommen till Kul i juli 2021, digitalversionen. Jag heter Dennis Westerberg. Och jag heter Lena Bergqvist. Och vi har tagit över ansvaret över produktion och värdskap för Kul i juli. Allas vår Olle Larsson gav oss detta förtroende redan förra året och vi ska göra allt vi kan för att föra traditionen vidare i bästa Olle-anda. Vi kommer att guida er genom ett fullspäckat program idag med artister i absolut toppklass. Det blir festligt, folkligt och fullsatt. Vi befinner oss i Helsingborg såklart, var annars. På Petter Stordalens hotell mitt i city, See You. Och har Kul i juli-bandet i bakgrunden som spelar Tempo Tempo, precis som Olle hade velat ha det. Och Tempo Tempo är just vad det kommer att bli. Inget Kul i juli utan tempo. Precis Lena, särskilt det här programmet som är en hyllning till vår härlige Olle Larsson som tagit evenemanget Kul i juli till oanade höjder. Och som får en speciell plats idag då vi intervjuar några av Olles allra bästa vänner och minst en nöjeslegend med glädje och tacksamhet i sinnet. Just det, en hyllningsspecial till Olle idag. Det första programmet av tre Kul i juli-sändningar i sommar. Tre stycken. Det första idag, en tisdag såklart, den 13 juli. Och de två andra tisdagarna är den 20 och 27 juli. Men nog snackat om detta, nu kör vi igång. Du, Lena? Ja? Inget Kul i juli utan grytan väl? Nej, såklart inte. Vi tar oss därför med teknikens hjälp till Nöjesgrytan i Slottshagen. Och där träffar vi en riktig höjdare. Vem då, undrar ni säkert? Ja, låt oss kolla efter. Kontrollrummet, över till grytan! Nämen, Mats! Ja, hej Dennis! Mats Sander, Helsingborgs borgmästare, ute och promenerar. Jajamän. I Slottshagen, vad gör du här? Ja, det är tisdag kväll. Det är, jag tänkte inviga Kul i juli. Perfekt, för det var precis det vi tänkte. Att du skulle hålla ett invigningstal här idag. Ja! Varför vänta? Ja, precis. Det är tempo, tempo. Och Mats, kan inte du säga några varmt valda ord från hjärtat i denna högtidsstund? Ja, det ska jag göra. Självklart. Varsågod. Tack så mycket. Hej på er. Det är härligt att vara här igen. Det är underbart att få lov att inviga Kul i juli. Och det är en underbar utsikt. Man kan titta ut över ett böljande publikhav. Se varandra i ögonen och ta del av underbara liveföreställningar. Under normala förhållanden. Nu kör vi digitalt istället. Kul i juli har förgyllt helsingborgarnas tisdagskvällar i över 50 år. Och de senaste av de 30 åren har varit under ledning av Olle Larsson. Olle engagerade en lång rad artister, samarbetspartners och inte minst ideella krafter. Och tillsammans med publiken så gjorde de julikvällarna i Helsingborg helt fantastiska. Vi sänder en tanke och ett tack till Olle. Du kommer alltid att finnas i vårt minne. Nu tar nya krafter vid. Lena och Dennis har tagit över. Och med deras långa erfarenhet kommer det helt säkert att gå alldeles utmärkt. Och från stadens sida vill jag säga ett stort tack för ert stora engagemang. Vi önskar er all lycka. Och i år så kommer vi alla att följa Kul i juli-kvällarna på tisdagarna digitalt. Och jag ser verkligen fram emot det. Sommaren är kort. Lena och Dennis, gör den lite somrigare. Då var det dags att inviga. Och med det här klippet så förklarar jag Kul i juli 2021 för invigt. Så där ja, då var vi igång på riktigt. Och därför ger vi oss tillbaka till studion på Hotell CEO. Där vi träffar ingen mindre än mellostjärnan Klara Klingenström. Som ska framföra låten Behöver inte dig idag. Varsågod Klara, ge hjärnet. Thank you.
inte visat, inte vågat att se. Att vara någon annan, inte vilja vara med. Vågar du släppa taget fast du lever för någon annan? Att vara älskad och få ge någonting tillbaks. Fast alla andra säger du finns inte kvar. Vågar du släppa taget? Jag behöver inte dig idag. Behöver inte dig idag. Tack, underbara Klara Klingenström med låten Behöver inte dig idag. Och här sitter vi i en skön intervjustudio och vi har fått besök av några av Olle Larssons allra bästa vänner. Vi har artisten Maja Gullstrand, vi har ju projektledaren för HX, Jonas Stoltz, och sen har vi Olles högra hand i alla dessa år, Tommy Ebersjö. Varmt välkomna till er allihopa. Tack. Ja, tack. Ja, välkomna. Och ni har ju alla känt Olle i många, många år. Och ni har stått honom väldigt nära. Men lite kort, en i taget här. Vilket är ditt finaste och starkaste minne av honom? Och vi börjar med dig, Tommy. Du som har jobbat nära Olle. Det är, alltså, Olle var ju fantastiskt. Dels för att han är så, har så stort kontaktnät. Och det var alltid glädje. Och hade man en fest eller någonting så kom Olle och då kom dragspelet fram och, där var, och så hade man ett sångalbum och det, där var många visor. Så det var sång och musik och bara glädje och klackarna i taket, alltid. Mm. Mm. Maja? Ja, jag håller med. Det är ju verkligen så att när man tänker på Olle så tänker man tempo, tempo och så tänker man... Just det här att han såg det positiva och om man till exempel hade släppt en ny låt eller någonting, då var det liksom, då fick man ett samtal. Han hade nosat upp det någonstans eller läst det. Det kan ofta vara han först på hugget liksom.
Maja, ska du inte komma till Nöjesgrytan? Jag såg ju att du har släppt ny låt. Och när man träffade på honom på Coop eller var, alltså någonstans, då var det alltid så, ja, någonting nytt på gång. Och så. Så alltid mycket glädje är det jag tänker på när jag tänker på Olle Larsson. Mm. Han höll sig uppdaterad. Ja, kring allt. Ute så här med känselspröten och kollade läget och vad man tyckte. Mm. Ja. Jonas? Jag kan väl egentligen inte annat än att instämma just där med hela glädjebiten. Men en sak som egentligen så är lite övergripande men som är ett starkt minne, det är att han var alltid så himla rak och ärlig. Han kunde liksom säga till när han inte tyckte det var bra eller om han hade kritik, så framförde han gärna det direkt så här. Mm. Och det bästa av allt sen, när man då hade mottagit det eller vi hade diskuterat, för ibland kunde han ju också ha fel. Han släppte alltid det när det var utrett. Sen var det inte mer med det. Liksom. Och det är ju en styrka som är jättesvår med tanke på hur många människor man är inblandad med dagligen. Att bara kunna gå rakt fram, reda ut det, lägga full kraft på det och sen bara släppa det. När det är över så är det över. Ja. Och det tycker jag det är ett jättestarkt minne. Liksom, just den här personlighetsgrejen. Och jag uppskattar det jättemycket med Olle. Mm. Och sen Maja, du har ju uppträtt på Kul Jul många gånger. Men hur träffade du Olle för allra första gången? Alltså för första gången så var det, jag var nu bara 8 eller 9 år gammal. Och han hade väl hört någonstans då att jag hade sjungit och jag fick komma till Grytan och skulle sjunga där. Och det är ju det är ett starkt minne, för ni vet när det finns människor som inspirerar och som ser en, och speciellt när man är ung, som säger till en, det där var bra. Och det kommer jag ihåg att då lyssnar jag ju på det också, för att det var ju Olle, och han hade liksom den impacten på en, att man kände att jag lyssnade på det och han tyckte det var bra. Så det är ett minne jag minns, att jag stod där på Grytan-scenen och körde loss. Liksom. Men även du, Jonas, har ju känt Olle sedan barnsben. Ja. Och vilken betydelse har han haft för dig? Det har varit en jättestor betydelse, inte minst här arbetsmässigt och erfarenhetsmässigt och sådär också med utbildningen. Olle har ju varit en sån som ni hör här, han vill alltid hjälpa till. Och har man inte själv frågat så har han erbjudit. Mm. Han har alltid kommit och sagt, ska du inte göra så här? Ska vi inte kunna göra så här? Jag har känt han ena, så jag kommer inte ihåg hur gammal, och jag har känt Tommy lika länge. Men det var genom fotbollen och sådär, och jag har blivit passad av Olle och Birgitta då, som hans fru hette, utomlands. Och sen började vi sakta men säkert, eller jag blev engagerad, så jag tyckte om att spela piano och sådär, så jag fick vara med på de här knähaksfesterna, som kallas liksom marknadsknallar, och jag fick vara med Tommy och rita knallarna. 10-11 år. Liksom. Så det var en jättestor betydelse har det varit. Och när det har varit någonting så är det... Han vet ofta vad som gäller liksom, på något sätt. Så en stark fokuspunkt för mig i mitt liv, måste jag säga. Mm. Många fina minnen. Det är ju, det går inte att rymma alla dessa minnen i den här korta stunden. Nej. Men Tommy, du som har känt Olle så länge, jobbat så nära tillsammans, vad tror du Olle hade haft för råd till mig och Lena nu som tar över Kul Juli? Har du några Olle-råd som vi absolut måste bära med oss? Ja, det är ju program, själva sammansättningen av programmet. Han har ju varit specialist på det, att just för att det blir blandning. Va? Du har en stjärna, du har en barnstjärna som kommer, du har lite lokala förmågor. Och en komiker. Så du får en mix hela tiden. Va? Och så då att det händer, och det har ju varit mitt jobb att säga till, så att de kommer in och ut från scenen. Så att... Ja, det har du gjort jättebra. Och det vet man, att man kommer till olika gig. Men när man kommer till Kul Juli, då vet man om att det var ju nästan det första Olle sa. Liksom bara, tänk nu på minuterna, för det är superviktigt. Det får inte dra över tiden. Nej. Det vet vi alla, det hände ju ibland att det drog över tiden. Men det var minutiöst. Man ville gärna att det skulle vara, alla höll. Men
Sen fick man gå på känsla. Om det var någon komiker som fick igång publiken så lät man det hålla på några minuter till och lite extra nummer och sådär. Ja, och så snodde jag det Oliva lite till. för han sa, Olle klappar så bra så jag kör ett par låtar till. Och då kunde man se på Olle som kände honom. Och så nörpte han till mig nu. Liksom. Fan, nu tar han tiden igen. Så där har ju varit gånger. Vi har liksom fått katta i slutet. Mm. Ja. Vi får ta bara en av dina låtar där, Majas. Okej då, jag har redan fått sjunga. Ja. För det gäller att ha respekt för att det är så pass mycket äldre människor som är där, som har beställt färdtjänst och som ska ta, eller ska ta bussen hem. Mm. Så, och då ska de veta att det slutar 9:30. Mm. Om det nu, man nu kör till 9:30. Så att det, tidsaspekten är, tycker jag är, har varit jätteviktig. Mm. Tar vi med oss, Lena. Yeah. Vi har ju Jonas här som eventfixare, projektledare för HX. Känt Ulle, varit med, pianist. Ur ditt perspektiv, kul i juli, vad måste Lena och jag absolut tänka på om du ska hjälpa oss lite? Jag satt faktiskt och funderade när Tommy svarade så fint med alla de tidsaspekterna och så. En annan viktig aspekt som jag såg, även ibland när man liksom blev uppkastad på scen av Olle i något sammanhang eller man skulle täcka upp en 5 minuter eller vad det nu än var som man ringde om, från att sitta och bära bänkar eller till att sälja biljetter, det var just att det här som Olle själv beskrev som kul i juli-familjen, den handen var så stark över hela konceptet, upplevde jag. Om du stod och vaktade backstage eller du gick och sålde programblad eller du var Lasse Holm eller Maja Gullstrand eller vem den var som var på plats, så var alla precis lika delaktiga liksom, eller lika, alla var stjärnor som var där. Alla var VIP. Alla var VIP, ja. Mm. Och Olle var så bra på att uttrycka det och även agera därefter. Mm. Alltså, han var alltid direktkontakt, han var aldrig du får ringa den eller du får ringa den. Jo, men inte han. Mm. Men han var alltid där och han ville prata med alla. Han lärde sig allas namn. Alltså det var, alla kände sig delaktiga i det. Och det är någonting som jag själv, liksom en viktig läxa så här, att bära med sig. Det är en bra grej att försöka skapa den här delaktigheten också. Mm. Och den såg man ju också blev framgång, för att alla ställde ju ofta upp för honom också. Och det var ju för att man kände sig delaktig. Och man visste att man får igen av Olle liksom, på något sätt. Så det är väl det jag tänker på. En viss stämning, runt hela grejen. Man vet om att liksom, lite hur det funkar. Och sen så får man t-shirten i handen liksom, så när man ska dra vitsar och lite så. Och att man, det kan jag ju berätta också för folk som inte vet, som inte har varit backstage. Där finns ju också att man kan klottra. Mm. Där har man ju klottrat i alla år och skrivit en liten hälsning. Det skulle ni ta med på någon bild någon gång, absolut. Kanske i någon bildspel eller så. Det är lite... kan jag tala om för dig att alla de autograferna som finns där på baksidan finns här i min telefon. Är det så? Att jag var så klyftig så jag fotografer, tog bilder på dem. Ja, det gjorde du rätt i. Det är lite kul. Men tack så mycket. Och vi säger tack för att ni har kommit hit här. Och ni som nu lyssnar och tittar, ni har fått komma backstage lite för att se hur det verkligen var hos dem som var Olle allra närmast. Lycka till med HX-festivalen, Jonas. Tack så mycket. Tommy, där jobbar vi nära, så vi ses ju väldigt snart igen. Och Maja har säkert mycket musik på gång såklart, så lycka till med det. Tack. Och tack så mycket. Mm, tack. Tack ska ni ha. Tack. Jag har rest i nord, i syd, i öst och i väst. Jag har sett det mesta av vår värld. Men jag vet en plats som ändå är allra bäst av alla som jag mött på min färd. För jag blir alltid så glad när jag är i den stad på vars namnskylt det står Helsingborg. Hela stan mot mig ler och dess skönhet jag ser när jag kommer till mitt Helsingborg. Blir jag gammal och grå tror jag inte ändå att i hjärtat det finns någon sorg. För mina tankar det går till det härliga år
som jag upplevat i Helsingborg. Felt the time was late. I should have told you about this feeling, but decided just to wait. I don't have the guts to tell you the truth is filled with pain. You're waiting for the sunshine, and I'm hiding in the rain. But I don't have the strength to say goodbye, though I know can't conceal it. Thinking of all those years gone by, it all hurts and I don't mean it. Through the eyes of a tiger, I try to hold my tears. The words I left unspoken keeps ringing through my ears. Just love you so. I'm torn apart inside my soul. That's why I have to go. I hope you will forgive me, 'cause the truth is filled with pain. You'll always be my sunshine when I'm standing in the rain. 'Cause I don't have the strength to say goodbye. And I don't mean it. Through the eyes of a tiger, I try to hold my tears. The words I left unspoken keeps ringing through my ears. Maybe I'm wrong, but wait until I'm stronger. Something gets hold of my life. Maybe things could change if I gave it some time. Can't stop this feeling, it's burning up inside. Oh please, oh please forgive me, 'cause I don't wanna lie. 'Cause I don't have the strength to say goodbye, though I know I can't conceal it. Thinking of all those years gone. Och här står jag på terrassen och blickar ut över havet. Bättre än så här kan man inte ha det. Och tack för den härliga sången, Jan Johansen. The words I left unspoken. Vi kommer få se lite mer av dig inom kort. Men först en tjej som varit kul i julivärdina flera gånger. Debbie Louise med låten Du är min man. Varsågod. Jag ber du måste
Du är min man, framförd av Kulejulevärdinnan Debbie Louie. Och just den låten är en låt som jag gillar särskilt mycket. Eftersom Lena sjöng den på vårt bröllop, eller hon skulle sjunga den egentligen, men hon tappade bort sig redan efter tredje ordet. Du är min. Och så glömmer hon bort vad jag var. Och så kan det gå, men strunt i det. Dags att presentera ytterligare en Kulejulevärdinna minsann. Jenny Rosengren med låten Samba liten. Go for it, Jenny! Vad heter du, min lilla vän? Jo, jag heter väl en samba liten, för det var min far som kallade mig så. Och sen lät han mig från sig gå. Ja, det var min far som kallade mig så. Och sen lät han mig från sig gå. Vart gick du då, min lilla vän? Jo, jag gick väl an till fattigfolket, för det var hos vanligt folk jag kom till. Och det är där jag bara vill. Ja, det var hos vanligt folk jag kom till. Och det är där jag bara vill. Jag heter Samba liten. Jag är den jag är. När du hör gitarren skorra i natten, då är Samba liten där. Vad ska du göra, lilla vän? Jo, jag tänkte väl han bli större. Och en vacker dag så blir jag stor musik. Men jag vill aldrig någonsin bli rik. Och en vacker dag så blir jag stor musik. Men jag vill aldrig någonsin bli rik. Vad vill du bli då, lilla vän? Jo, nog vet jag vad jag vill bli. Först av allt så vill jag bli en melodi. Och sen vill jag bli fri. Först av allt så vill jag bli en melodi. Och sen vill jag bli fri. Jag heter Samba liten. Jag är den jag är. När du hör gitarren skorra i natten, då är Samba liten där. Haja. Vad heter du, min lilla vän? Jo, jag heter väl en samba liten, för det var just min far som kallade mig så. Och sen lät han mig från sig gå. Ja, det var min far som kallade mig så. Och sen lät han mig från sig gå. Och här står jag på Olympia, fotbollsarenan mitt i stan, och har den stora äran att träffa HIFs klubbdirektör Joel Sandborg. Tack så mycket, Joel, för att du ställer upp här och är med i vår sändning. Ja, tack så hemskt mycket att vi får vara med. Ja. Och att vi får vara här på Olympia, inte minst. Ja, och vi är vackert klädda också. Ja, precis. Du, Olle Larsson, som du känner mycket väl, han var en trogen HIF-are i alla år och har betytt väldigt mycket för klubben. Kan du berätta fritt från hjärtat, Joel, hur mycket har Olles engagemang märkts för dig och för HIF? Ja, men det är ju nästan omöjligt att sammanfatta allt Olle har gjort för oss. Han fanns ju redan när jag kom in i klubben och hade funnits i många år. Grunden la han ju som speaker här på Olympia, som är hans och vårt hem på många sätt. Men han gick ju också på alla matcherna efteråt. Han är ju en av våra honnörsmedlemmar, inte minst, så att Olles engagemang, den fanns alltid med, och det gick alltid att ringa honom, och han ringde alltid oss om det var någonting. Så att det var enormt stort, och inte minst som en HIF-ambassadör, som jag upplevde i alla lägen, var han än var, så var han en ambassadör för oss. Mm. Olle Larsson, har du något särskilt minne du skulle kunna bjuda på nu när du har chansen? Ja, men det vill jag göra, för att kanske det absolut sista stora avtrycket, om man får säga, som Olle gjorde med sin stora kraft, det var ju HIF-galan. Han gjorde ju två HIF-galor på 90-talet, och när pandemin slog till så kom han själv och sa att jag vill vara med och göra någonting, jag vill bidra. Och han hade en idé, och han genomförde det med en enorm kraft. Och det var den här HIF-galan där hela Helsingborg stod bakom Olle och HIF.
Och det inbringade ju miljonbelopp till klubben. Så att det senaste jag kände där, det var en Olle Högform som verkligen gjorde det han var bäst på. Vackra minnen, fina minnen. Mm. Tack så mycket. Tack så mycket. Och vi tackar HIFs klubbdirektör Joel Sandborg och önskar såklart HIF all lycka till framöver. Och återvänder nu till Hotel Sio mitt i city, där vi lyssnar till den tredje kul i juli-värdinnan i den här sändningen, Kristina Lindberg, med låten Sång för vind och regn. Som består. Alla människor där utanför, antingen kommer eller går. Jag har ingenting att söka efter i alla våra gångna år. Så låt det regna, låt det falla ner och följa bort varenda spår. Och det har regnat hela natten, och det fortsätter att regna hela morgonen. Jag ligger kvar i min säng och hör på en sång för vind och regn. Jag talade med tystnaden, det är den enda som förstår. Seger över hud och hår. För det finns inga vackra sken, det finns bara öppna sår. Och bara regnet linar något år när denna smärta i försvår. Mm, alla människor där utanför, antingen kommer eller går. Tack Kristina! Tack själva! Underbart! Jag slår den ner här hos oss i det här goa gänget. Vilken fin låt! Det är Peter Lemark som har skrivit den. Ja, det är det. Peter Lemark har skrivit den speciellt till mig. Jag fick hem den på demo och det är en ära att han är så otroligt duktig. Och sen har jag inte sjungit på över ett år, så att jag menar den glädjen att få stå och sjunga. Tjejer känner inte samma sak, det är helt fantastiskt. Ja. Så är det. Wow, säger jag också. Wow. Tre stycken kul i juli-värdinnor på plats. Vi har Jenny och Debbie och Kristina. Varmt välkomna hit. Tack. Men ni har aldrig sjungit tillsammans någon gång tidigare? Nej, alltså, vi har ju körat tillsammans på kul i juli. För de här tjejerna är ju sådana, de bjuder på sig själva jättemycket. Och det har ju varit att vi har hoppat in när det har varit någon artist eller det har varit någonting, så har vi ju älskat allihopa att få göra saker tillsammans och lägga stämmor och så. Men vi har aldrig sjungit tillsammans så. Nej. Ja, det har vi inte där vi har från. Nej. Nej, det har vi inte. Nej, spännande. Men det ska ni få göra sen. Ja, och det ska bli så spännande. Ja, hur kommer det att gå då? Alltså, jag känner mig så trygg. För att det här är två otroligt bra sångerskor. Så att jag kan ju liksom
emellanåt kanske gömma till lite grann om det skulle vara så här. Men det, alltså jag känner sån glädje för att sjunga med er. Ja. Och en härlig, positiv låt. Oh, jag blir fylld av energi bara att prata om det. Ja, det ska bli jättekul att göra detta med dig, Stina. Då kommer man få dra ut oss därifrån. Ja, det är så. Kan vi ta det en gång till? Men i alla fall tre stycken kul i juli-värdinnor tillsammans med Olle Larsson. Mm. Och att hjälpa till då med allsången, men också mycket, mycket mer. Jenny, berätta lite hur du kunde gå till en tisdag i juli. Hade Olle planerat allting i detalj eller fick man vara med och sätta sin prägel? Ja, nu skulle jag precis skämta och säga liksom, nej, det var alldeles spontant så, för lite internt. För folk, alla vet ju faktiskt inte detta. Nej. Men det är ju minutschema. Ja, det är det. Det är 14.34 ska den in på scenen och sen 37. Och det sprack ju ofta, ska jag säga, redan efter ett par nummer. Men konstigt nog så gick det alltid ihop i slutändan. Ja, det blev liksom alltid rätt på slutet. Aha. Men nej, det var väldigt intressant. Folk som aldrig hade varit där kom liksom första gången. Mm. Och 37, alltså går min klocka samma som din? För det är jätteviktigt så på minuten tydligen. Och det var det ju inte. Men det var noga att ha de där minuterna. Ja. För att det gjorde ju att folk ändå kände lite press. Att man, så att man inte drog ut på saker för länge. Liksom, utan att man ändå försökte ro det. Och som kul i juli-värdinna så jobbar man ju väldigt nära Olle Larsson, Debbie. Har du något särskilt Olle-minne som du skulle kunna bjuda på? Alltså ett särskilt Olle-minne? Ja, men det skulle nog vara på scenen när man kommer ut i den här öppningslåten som vi alla då har gjort. Mm. När man kommer ut och sjunger tillsammans med Olle i den här låten. Möter publiken, hans blick, man ser han är liksom exalterad, han får stå där framme och kemin som man får med honom då, lite grann så där att man får känna på den. Mm. Ja, det var underbart. Mm. Det är ett jättefint minne som jag alltid kommer att bära med mig. Ja, ju som du säger, blicken. Ja. Och hans stolthet när man kom in. Alltså man kände ju sig alltid, han tyckte ju att nu publiken, kommer detta fantastiska. Man fick ju känna sig som världens stjärna. Liksom. Ja, gud. Det var han väldigt bra på. Kristina, det där också var lekledare under kvällen. Det fick man ju vara och låta då spontaniteten få ta plats. Hur var det egentligen? Jag vet ju att Olle älskade den där typen av inslag, men även det här vitsmakeri. Berätta liksom hur det kunde kännas. Ja, det var ju ibland. Fick man ju en, samma dag då fick man ett papper. Det fick ni väl också med en historia man skulle berätta som publiken hade skickat in och så. Och det var ju inte alltid man förstod den ens. Man tyckte, är det här roligt? Hur ska jag kunna göra det här roligt? Och så ibland kunde man komma fram till Olle och säga, kan jag byta till en annan som... Ja, men gör det. Får jag höra det en gång? Och så läser man upp den. Ja, men det går bra. Och så det var ju en spontanitet i honom som var fantastisk. Ja. Och jag är helt övertygad om att det också var det som speglade kärleken bland publiken och honom. För att allting inte var perfekt, men ändå var det ju det. För det är ju det som är perfekt, tycker jag, att ibland tappar man en sko eller jag fastnar med klacken en gång, kommer jag ihåg. Och är det sant? Och så kommer jag inte loss. Och sen, vad är det som har hänt då? Och folk tyckte det var jätteroligt. Så det var liksom en enorm spontanitet. Det är levande. Ja. Levande. Och jag träffade Olle första gången när jag var 11 år. Ja. Och jag var med i en talangtävling som gick uppe på här i Helsingborg. Och det var det Olle som höll i det. Och det var vi väl 75 stycken som tävlar från början, och jag var så nervös, och så gick jag fram till Olle och sa, vad händer nu? Så, ja, men nu är det så här att jag tror faktiskt att du kommer gå vidare. Jag tror det faktiskt. Men du ska bara ta det lugnt. Bara tänk på att vara i närvaron. Och så gick jag och vann den tävlingen. Och så Olle, det är mitt minne av honom, det var när han tittade på mig och sa, jag tror faktiskt att du har en karriär inom musiken. Det sitter kvar djupt i mig, för han var så viktig och stor. Och han hade ju rätt. Ja, alltså det hade han ju, att ja, jag fastnade där, det blev det. Härliga minnen. Mycket. Att vara backstage under en kul julikväll, det är lite speciellt, eller hur? Men kan ni beskriva stämningen och berätta lite vad som händer där bak? Alltså, först när man kommer, som vi då var inne, då är man ju där ganska tidigt. Och då bjuds det på lite fika så, bandet smårepar med artisterna redan från klockan
10 ungefär. Ja. Mm. Så det är tidigt på förmiddagen man börjar. Och innan det har det varit arbetare där och fixat och donat och satt upp säkerhetsstaket och bänkar och liknande. Mm. Och sen fortsätter ju det här med att man umgås där bakom scen. Ja, men det är ju alltid godis och bananer och kaffe och... Ja. Alltså man äter ju hela tiden, man går där bak och så... Ja, är du klar? Och så härlig Olle. Kristina, nu är det dags! Ja. Och så kaffet och så... Ja, det var ju fantastiskt. Mm. Och mycket folk. Fult varenda kväll. Jag menar, det var ju någon gång där öste ner och man tänkte, nu kan ju inte komma någon. Ja, det var lite dåligt med folk, så kanske det var 8 000. Ja. Alltså, jo, men även bakom scen är det ju väldigt alltid mycket folk. Folk som kommer. Ja, det är många artister som är med. Och det är alltid från duvungar till... Så att det är ju jättetrafik med människor bak. Och alla någons barn och någons, så. Ja, precis. Och så. Någon som ska fotografera lite. Ja. Ja, där är jättemycket folk bak. Nej, familjen Kul Juli. Ja, verkligen. Mm. Och nu är det nog snackat. Nu är det nog snackat. Därför att det har blivit dags för att köra låten Vem är det du vill ha? Och det är inte med Kiki, Bettan och Lotta, utan det är väl med Debbie, Jenny och Kristina. Och nu säger jag bara, ta plats på scenen, tjejer. Då gör vi det. Yes. Ska vi gå? Yeah. Ja, okej, okay. Då gör vi det. Okej, okay. Kör. Klara. Hej! Härligt att ha med dig här i Kul Juli. Ja, men jättekul att vara här. Och du har ju varit artist länge, skrivit låtar, varit med i radio och i tv i olika sammanhang. Men för oss
Och säkert faktiskt för den stora massan, gissar vi, så slog du igenom med dunder och brak i årets Melodifestival med låten Behöver inte dig idag, som vi hörde innan. Berätta, hur var det att kliva in i det sammanhanget? Ja, så först var jag väldigt nervös. Eller först blev jag jätteglad att jag kom med i Mello. Och sen så när jag gick upp på första repet, då kände jag liksom okej, men det är kul att jag har kommit med, men sen ska man göra det också. Så att jag var liksom jättenervös. Men sen så släppte det mer och mer. Var var du när du fick reda på beskedet? Var befann du dig? Jag var hemma. Och sen så ringde min manager mig och så sa han att kan du gissa vad det är för något som Ja. Men den här låten, Behöver inte dig idag, den har du skrivit tillsammans med Bobby Ljunggren och David Lindgren Zacharias. Mm. Hur kom den till och vad handlar den om? Vi tre träffades hemma hos Bobby och de hade någon demo som de spelade upp för mig. Och sen så satt vi bara och snackade om alla möjliga saker och kom på just frasen behöver inte dig idag. Mm. Och sen så tog jag med det hem till Gotland och jag var ju en period i livet där jag mådde verkligen jättedåligt. Och som det har varit när jag skriver låtar så kan det vara att det är tyst väldigt länge och sen så bara går jag rakt in till pianot och så kommer texten. Mm. Och så var det med den här. Mm. Sen har vi ju coronan och vi gissar att den har satt käppar i hjulet även för dig. Bromsat upp karriären kanske lite, men hur ser du på hösten om vi tittar framåt? Kan man förhoppningsvis få se dig på någon scen framöver? Ja, det kan man få göra. Jag kommer ha en turné i höst. Wow. Och så får man ju bara hålla tummarna på att det släpper det här nu. Det känns ju som det, att det kommer göra det. Vi ser fram emot den här turnén. Det gör vi verkligen. Jag med. Men Gotland, Klara, denna underbara ö, jag har varit där en gång, men det är länge sedan. Vad har den miljön och din uppväxt som öbo, hur har det påverkat ditt låtskrivande och artisteri? Jag har tänkt mycket på det där själv, men jag tror att eftersom jag är uppvuxen i ett hus verkligen på landet på Gotland och knappt några grannar och sådär, så har man kunnat sjungit fritt utan att någon har hört mig. Och min familj håller på med musik också, alla skriver musik och sådär, så att det har varit väldigt kreativt. Sen så har det ju blivit att jag skriver alla texter, jag kommer hem till Gotland och skriver och jag tror att det är någon form av lugn som kommer när jag är där. Ja, och med naturen och med allt liksom. Och snart, Klara, så ska du hjälpa oss att avsluta det här programmet med en låt som heter Sommarminnen. Och det är faktiskt så att väldigt snart får du springa och göra det i ordning. Men tills dess vill jag säga till er som sitter och tittar där hemma, så ska ni få lyssna till vår kära personliga vän faktiskt och Kul i juli-legendaren Jan Johansen, som tillsammans med Nina Åkerlund ska göra en duett. Och låten heter Calm After the Storm. Driving in a fast lane, counting my moccasins. The empty seat beside me. Something I pursue. Better than goodbye. Ooh.
Jaha, då har det blivit dags att knyta ihop säcken, Lena. Tiden har gått fort. Det har den verkligen gjort. Den har gått alldeles för fort. Jag hade såklart önskat att vi kunde få ha många fler timmar. Precis som en vanlig kul julafton. Men vi kommer till Baksväl med mer öron och ögongodis. Såklart. Redan den 20 juli är vi tillbaka. Det är ju spännande, men jag kan knappt bärga mig. Du, vi får inte glömma att tacka alla underbara artister och alla fina gäster och vårt fantastiska husband. Men precis. Kapellmästare Peter Berglund, multiinstrumentalisten Johan Pileke och rytmmästaren Magnus Östrand. Mm. Och Kim Bergqvist i kören såklart. Och dessutom alla andra som har hjälpt till att göra den här Ulle-specialen möjlig. Ingen nämnd, ingen glömd. Och så tipsar vi om Kul Juli-podden. Kul Juli-podden? Ja, det där är en podcast, Lena. Har du glömt det? Som du och jag sänder varannan vecka där vi har mängder av artister och gäster där också. Ja, men precis. Mm. Ett nordvästskånskt radioprogram för alla Kul Juli-älskare. Yes. Och där kan man få reda på lite. Vad händer bakom scenen? Vad är det senaste skvallret? Aha. Och hur gör man för att skapa ett sådant evenemang? Och det är en podcast om Helsingborg och om Kul i juli med, ja, som jag sagt många gånger nu, spännande gäster. En podcast på www.kuljuli.se. Gå in där så får du mer information. Men Dennis, tiden går fort och vi måste avsluta dagens program. Ja, tyvärr gör den det. Men det här har ju varit ett Kul i juli-program, en slags Ulle-special som vi har tillägnat just Ulle Larsson, nöjeslegenden. Mm. En man som har betytt oerhört mycket för oss. Ja, både som vän och som förebild inom event- och musikbranschen. Ja. Tack Ulle för allt du betytt för oss. Mm. Allt för Helsingborg. Och vi tror och hoppas att du hade gillat det här programmet. Och att du kan känna att vi är för traditionen vidare. Och vi lovar att göra vårt bästa även framöver. Men Lena, om inte kärlek räcker. Ös in mer kärlek. Mm. Gör det. Och så ska vi lyssna nu till Klara Klingenström med låten Sommarminnen. Vi ses snart igen. Absolut. Redan nästa vecka den 20 juli och sedan den 27 juli. Mm. Och det är ju ett avslutande program. Kram och kärlek från oss. Hej. Hej. Saknar du mig? Saknar du oss? Saknar du hur det brukar känna när vi kunde drömma oss bort? Något har hänt. Ljuset är bränt. Jag har varit vaken flera nätter, letat efter något på glänt. Jag har längtat dig. Du var när
take a break.